Ja, nu är vi inne på Domsjö fabriker, en gammal pappersmassafabrik här i Örnsköldsvik. Men nu är det också nya tider, nya ägare och väldigt mycket nya produkter. En del överraskande sådana. Ni ska få höra. Du Carola, alltså är det här produkter som egentligen kommer härifrån? Ja, råvaran till de här produkterna kommer härifrån. Och det här är Aditya Birlas egna märke, då, Liva. Ja. Så det görs textil, viskoskläder. Ja, det är lite roligt alltså att en gammal pappersmassafabrik i grunden levererar kläder. Ja. Men ni tjänar ungefär 300 miljoner på 2 miljarder? Ja, som EBITDA, alltså för avskrivningar ungefär så. Mm. Mm. Och det är väl bra? Jättebra. Är ägarna nöjda också? Ja, resultatmässigt så är de ju nöjda. Naturligtvis vill de ha mer volym då. För de, vi levererar ju internt också ungefär 65-70% till våra ägare. Och det är en bra råvara för dem. Vad är det för bolag, er indiska ägare? Ja, Aditya Birla heter vår grupp. De är väldigt stor multinationellt företag. Det är i vår affärsområde heter affärsområde Pulp & Fiber då. Och det är ju viskos, tyger, textilfiber då. Och så finns det ju även andra affärsområden. Men det var rätt närbesläktat med det ni gjorde naturligtvis. Precis. Då, när köpet skedde. Ja. Generellt gäller ju för orter som Örnsköldsvik att man, det är ju många svenska orter som ser ut så att med en rad starka, lokala, stora industrier. Ja. Och sen har ju då en 20-30-årig globalisering sakta fört ut de här det ena efter det andra. Det vill säga utländskt ägande har kommit in. Ja. Vad händer då? På en ort, vad händer med företagets lojalitet med orten, medborgarnas lojalitet med företaget och så vidare? Jag har inte sett någon skillnad. Det är ju mer att man har känt sig stolt över att indierna är intresserade att satsa sina pengar här och bibehålla vår verksamhet här uppe i norr då, och i Sverige. Då. Mm. Så att, och de har ju inte plockat ner vår enhet utan de står ju och är beredda att utveckla vår enhet. Vi har ju en väldigt engagerad, stolt och kompetent personal här på Domsjöfabriker också. Så det är ju jätteviktigt att människorna tar ett ansvar och gör ett bra jobb. Och det gör de här i Domsjö. Vi är väldigt, den så kallade Domsjöandan, vi är väldigt stolt för vårt bolag. Mm. Vad består den andan i? Ja, men framförallt är det ju en inom gamla Modo så var det ju så att vi var också en väldigt liten enhet. Mm. Vi var ett bruk som inte gjorde vi var liksom ett bruk som gjorde andra produkter än de stora drakarna, så vi var inte riktigt prioriterad inom det och därför tror jag att det har gaddat ihop oss att vi kan, vi vill, vi ska överleva. Så det är ju domsjönan att vi siktar mot ett mål och vi klarar av det. Vad har du i pren med verksamheten att göra? Det är kanske du som behöver för att tuffa arbetet. Ja, precis. Vi går hit då. Nej, det är så här att våran dissolving cellulosa är en del i Epren så att det kan lösas upp på ett bra sätt i magen. Du satt i er hockeylås igår kväll. Ja, stämmer. Tur att de vann äntligen. Hörru. Absolut. Va? Oh. Hur viktigt är det för Domsjöfabriker att Modo och hockey ligger i elitserien? Ja, det är jätteviktigt också för Domsjö och övriga Örnsköldsvik. Det är ett intresse som fångar många här på vår lilla ort. Och det är ett fantastiskt tillfälle att ta med gäster och visa. Mm. Och vi är ju stolta över vårt hockeylag också. Mm, ni behöver.